Lili Öst här. Idag hade jag tänkt att inspirera dig att ställa en fråga, nämligen skapar jag mitt liv medvetet eller utan att tänka mig för? Det är väldigt, väldigt enkelt att faktiskt skapa en massa saker i sitt liv utan att tänka sig för, och framförallt om man lever i reaktion på det som livet hela tiden slänger på oss. Ibland kan det ju vara så att man känner att man faktiskt har fullt upp med att fånga bollar som alla andra slänger på en hela tiden. Och är man inte medveten om att det är faktiskt genom vårt tanke- och känslomönster som vi interagerar med attraktionslagen, då kan det lätt bli så att vi skapar vårt liv, det som vi lever, utan att faktiskt tänka oss för. Många gånger kan man ha till och med riktig otur när man tänker, för att man inte är medveten om att man har fastnat i negativa tanke- och känslosnurror. Och de här fokuseringarna, de får ett energikvitto. Det är genom dem vi interagerar med attraktionslagen. Så att min fråga är återigen då, fråga dig själv, skapar jag mitt liv medvetet eller utan att tänka mig för? Om du tittar på hur ditt liv ser ut idag och har gjort de senaste, vad ska vi säga, 2 åren. Vad har du fått för positiva resultat i ditt liv och vad du har fått för negativa resultat i ditt liv? För att de här 2 olika riktningarna är en stark indikation på var du har lite otur när du tänker och var du faktiskt leder dig själv genom dina tankar i en riktning som gagnar dig. Om du tittar på dina förhållningssätt och vad du förväntar dig och hur du fokuserar gällande de sakerna som funkar och de sakerna som inte funkar, då lovar jag dig att du kommer hitta en enorm differens mellan hur du fokuserar, vad du känner och hur du förhåller dig till saker och ting. Och det är det här vi behöver börja med. Vi behöver börja med att bli medvetna om vad vi tänker, när vi tänker och hur vi tänker. Eftersom våra tankar skapar våran känsla i magen, och det är genom våran känsla i magen som vi interagerar med attraktionslagen. Så bli lite medveten, bli obs på vad du tänker när du tänker, och bli obs på om du faktiskt är så att du skapar ditt liv utan att tänka dig för. Jag hoppas att jag kunnat så ett litet tankefrö i dig i den här korta videon. Och vill du veta mer, gå in på www.liliost.se. Och på Instagram kallar jag mig för inspirationskonsulten. Och självklart hittar du mig på Facebook på attraktionslagen 2.0 eller på Lili Öst.